Jag vill köpa en ny jacka. Jag vill också köpa en ny jacka. Ska vi åka och shoppa? Ja, det gör vi. Ska vi åka till Mobilia? Ja, det gör vi. När ska vi åka? Vi kan åka imorgon. Kan vi ses vid bussen 12:00? Ja, det går bra. Vi ses imorgon en gång till. Jag vill köpa en ny jacka. Jag vill också köpa en ny jacka. Ska vi åka och shoppa? Ja, det gör vi. Ska vi åka till Mobilia? Ja, det gör vi. När ska vi åka? Vi kan åka imorgon. Kan vi ses vid bussen 12:00? Ja, det går bra. Vi ses imorgon. Läs nu 2 och 2 tillsammans. Person 1, person 2, person 1, person 2, person 1, person 2 och person 1.